Louise, vi börjar med dig. Du jobbar på Försäkringskassan. Vad är det viktigaste jag behöver känna till när jag startar mitt företag? Det finns ju många saker man behöver tänka på. Och en av dem är ju att man behöver koll på sin SGI. Och vad är SGI? SGI är ju sjukpenninggrundande inkomst. Många av de ersättningarna som du kan söka från Försäkringskassan grundar sig ju utifrån din SGI. Och det är utifrån den vi bedömer hur mycket pengar du kommer få. När du till exempel behöver vara hemma och ta hand om sjukt barn, vara föräldraledig eller bli sjuk själv. Din ersättning från oss blir ju cirka 80% av din SGI. Och hur din SGI räknas ut beror ju på hur länge du har haft ditt företag och vilken bolagsform som du har valt. Hur beräknas min SGI då om jag har en enskild näringsverksamhet? Ja, om ditt företag registreras mindre än 36 månader sedan så kan du ha rätt till vad vi kallar ett uppbyggnadsskede. Din SGI beräknas då utifrån vad en anställd med samma arbetsuppgifter och samma utbildning skulle ha haft. Och vad innebär det rent praktiskt? Ja, men rent praktiskt så innebär ju det att om du skulle bli sjuk eller föräldraledig under de första 3 åren så räknas ju inte din SGI ut på ditt överskott. Försäkringskassan tittar då på vad du gör och hur mycket du arbetar i firman. Och då efter 36 månader, när mitt företag räknas som etablerat, hur beräknas min SGI då? Ja, men då tittar vi på det faktiska överskottet i verksamheten. Ja, så min SGI grundar sig alltså på den inkomst jag går miste om när jag till exempel är sjuk? Ja, men det stämmer. Och efter företaget är etablerat så tittar vi ju då på de 3 senaste årens resultat och skattemässiga justeringar som till exempel avsättningar, men före skatt. Vad händer då om jag blir sjuk och har enskild näringsverksamhet? Ja, det är viktigt att man sjukanmäler sig till Försäkringskassan första sjukdagen. Efter karenstiden som du har valt så kan du logga in på mina sidor på Försäkringskassans webbplats och ansöka om sjukpenning. Kan du förklara vad karens är för någonting? En sjukperiod börjar ju alltid med karens. Och under karenstiden så får man ingen ersättning. Och hur lång kan en karens vara? Om du har valt en enskild näringsverksamhet så väljer du själv hur många dagars karens som du vill ha. Den som driver en egen firma kan då välja mellan 1, 7, 14, 30, 60 eller 90 dagars karens. Och varför är det olika dagar och vad skiljer de åt? Ja, men skillnaden är ju att ju högre karensdagar du väljer, desto lägre avgifter behöver du betala. Så att om du har valt 7 dagars karens så kan du ansöka om sjukpenning från och med 8:e sjukdagen. Så det kan ju vara bra att fundera på hur många dagar som just passar dig. Och om jag missar att göra det här aktiva valet på karensdagar, vad händer då? Men då får man en grundläggande karens på 7 dagar. Och vill man ändra den så gör man det via mina sidor på Försäkringskassans webbplats. Kan jag ändra hur ofta jag vill? Ja, om du har valt en lång karenstid så kan man ju sänka den. Och då är ju uppsägningstid ett antal dagar som karensen förkortas. Så om du till exempel har 7 karensdagar idag och vill välja en karensdag, då är det ju 6 dagars uppsägningstid. Och de 6 dagarna börjar gälla från det att Försäkringskassan har fått in din anmälan. Jag förstår. Och finns det något annat nu jag behöver tänka på när det gäller karenser? Ja, om du väljer en kortare karenstid så gäller ju inte det för en sjukdom som du redan har. Så om du till exempel haft ryggproblem tidigare så gäller inte det den nya kortare karensen. Du måste varit fri från besvär i minst 2 år innan just den sjukdomen omfattas också. Okej, så uppsägningstid och just undantag för befintliga skador eller befintliga åkommor är någonting jag verkligen ska ha i åtanke. Ja, men precis. Och man kan heller inte sänka sin karenstid efter dagen man har fyllt 55 år. Jag förstår. Hur fungerar det då om jag väljer att starta ett aktiebolag istället? Även där så räknas ju aktiebolaget som under uppbyggnadsskede under de första 36 månaderna. Din SGI beräknas då utifrån vad en anställd med samma arbetsuppgifter och samma utbildning skulle ha fått i lön. Just det. Och hur beräknas då SGI efter 36 månader när mitt aktiebolag då är etablerat? Ja, då tittar vi ju på den faktiska lönen som du har tagit ut i ditt företag. Viktigt att tänka på att aktieutdelning kan inte ligga till grund för SGI. Vad behöver jag tänka på om jag har startat ett aktiebolag då och blir sjuk? Som aktiebolagsägare så räknar man sig alltid som anställd i aktiebolaget och då omfattas man ju av samma regler som alla andra anställda.
Vilket innebär att aktiebolaget står för de 14 första dagarna i form av sjuklön. Och sen är det aktiebolaget som anmäler dig sjuk till Försäkringskassan dag 15. Det är en ganska vanlig situation att jag är både anställd och har ett företag vid sidan om. Hur ska jag göra med sjukanmälan då? Om du är anställd fortfarande och driver eget företag så ska du sjukanmäla dig till både din arbetsgivare och till Försäkringskassan. Arbetsgivaren bedömer då rätt till sjuklön och sen sjukanmäler till Försäkringskassan dag 15. Och om du inte kan arbeta i företaget så ska du sjukanmäla dig till Försäkringskassan. När du kan börja få sjukpenning beror ju lite på hur lång karenstid du har valt. Just det. Och behöver jag göra sen något mer efter att jag har sjukanmält mig? Ja. Din arbetsgivare sjukanmäler ju dig till Försäkringskassan. Och sen så kan du logga in på mina sidor och ansöka om sjukpenning. Och du behöver bara ansöka om sjukpenning en gång per sjukperiod. Och när du ansöker om sjukpenning så fyller du i att du både är anställd och har egen verksamhet. En sista fråga till dig, Louise. Behöver jag anmäla till Försäkringskassan att jag har startat företag? Nej, det är när du behöver ansöka om ersättning som du anmäler inkomsterna till oss. Verksam.se, till företag från myndigheter.